Kör lite saktare då. Va? Kör för fort? Ja, det tycker jag. Du behöver inte köra så jävla fort. Det är bättre du letar... Det är bättre du letar spår. Jag får inte styr på. Nej. Men du... Alltså stå upp och kör. Så kör vi lite saktare. Så hänger du på mig. Ja. Så kör jag sakta och försöker bara leta spår som är bra. Stå upp och köra. Ja. Sätt tryck på framhjulet. Hjälmen här framme över styret. Ja. Och så... Försök att så tryck. Och så jobba med kroppen. Och vi känner att du behöver lite driva, så gå bak med kroppen. Dra lite i rullen och få upp hjulet. Ja, ja. Så liksom studsar över skiten. Va? Vi ska dra ner på tempot. Ja. Det är bättre. Träning är bra. Träning är bra.